Try again. Hi again. Tjenare, Jonsson Pro. Kul att du kunde komma, Leon Johansson. Om jag har runkat idag? Nej, och inte går heller. Fy fan, nu är det dags, hör du. Ta en runkbulle. Hej igen. Hur många mantisar är det som är här? Är det 7 mantisar av 7? Jag undrar lite vad det är för någon grupp det här egentligen. Vad som är vad? Kan man undra. Vi har just varit på en mellanlång promenad. Det har blivit en lite längre på morgon, långa idag. Det blir nog bara en till promenad ikväll här med Milton. En mellanlång till så blir det 4. Annars så kan man ju köra 5 lite korta. Bussa hos sin vanliga familj i natt. För att jag ska åka tidig buss imorgon bitti. Hejsan Amanda Steps. Hej älskling. Det var snällt att just du kunde komma. Vet inte riktigt hur vi kan vara älsklingar med varandra. Men vi kan väl prova. På något sätt. Vet jag. Hur man gör. Jag glömmer bort hur man gör tror jag. Jag kör bara digital kärlek. Det är vad jag håller på med mest. Och sen har jag ju förstås en väldig massa kärlek med Milton. Som är någon slags, jag vet inte, vad blir djurkärlek? Vilken typ av kärlek är det? Som man har till djur. Någon som vet? Skiboy. Vill du komma till någon skola? Ja. Jag bad en skola på Gotland och pratade med sina lärare och så. Så kom jag och hälsade på dem och pratade lite. Tidelag. Okay. All kärlek är densamma. Han sitter här. Ja, men inte jag tror att vi har lite olika typer av kärlek här. 7, enligt grekerna. Klart att all kärlek är i grund och botten samma. Varför tränar du hemma för? Ja, det är betydligt billigare. Kostar 0 kronor att träna med mina rullskidor i backe och köra burpees hemma. Effekten för tillväxthormonerna är vetenskapligt väldigt, väldigt höga. Väldigt bra hälsoeffekter. Bättre än såväl konditionsträning, traditionell styrketräning vill jag hävda. Att generera de tre muskelfibertyperna typ 1A, typ 1, typ 2A och typ 2B maximalt. Genom att träna max 30 sekunder hårt och 1,5 minut vila. Det kan ni förstås göra med en roddmaskin eller på gymmet också. Totala rörelser med skivstång och så. Visst kan du det. Det är ju mest frågan om varför du tränar. Vad ska det vara bra för? Vad ska man ha så stora muskler för egentligen? Behöver man det? Eller? Nej, jag bara undrar. Visa lite tutte. Jag tänker inte visa någon tutte. Nej, jag vet inte vad jag ska prata om idag. Har du inte råd med gym? Råd? Nej, fan, jag har ju knappt råd att äta. Jag lever under existensminimum. 5300 plus 650. Vi säger 7 där då. Det är 6000. Och sen har jag 900 där på ett lån. 6900. Och sen hoppas jag på 2000 till. Det är 8900.
Ja. Och sen går ju en del bort till mat och sen så har jag en räkning som är kvar sedan förra månaden. Ja, det blir lite tufft, men jag hoppas att det funkar. Jag hoppas jag kan betala den första allvarliga räkningen imorgon. Ja, jag betalar 900 ungefär för den här telefonen just nu. Och den går ju rätt varm. 900 000, det är lite olika. Ska det ligga på. Sen måste jag tyvärr betala min yngste sons mobil som han tappar bort också. 300 spänn. Det var liksom kört där med garanti och så vidare. Jag har inte runkat på något gym, nej. Är du soc? Jag menar, vill du leva på socialbidrag? Jag bryr mig faktiskt inte så mycket vad jag lever av, utan mitt mission är fortfarande det som jag håller på med. Det är det som står på agendan. Det är att förändra världen och göra ett nytt system. Jag är ju liksom underordnad det. Men blir det ett jobb så blir det ett jobb liksom. Spelar ingen roll. Jag vet inte. Det är inte jag som bestämmer. Följer bara med. Bästa semesterorterna på Gotland. Ja du. Brallas på vad du vill. Du är ungefär som annat. Vad vill du göra liksom? På Gotland. Vill du vara i fred? Vill du vara där det händer? Där det är coolt? Fest? Party? Vilken typ av natur vill du ha? Allt möjligt sånt liksom. Det finns ju hur många stränder som helst här. Det är stränder i stort sett runt hela Gotland. Om man nu tänker så. Ska jag raka mig? Ja. Det börjar bli dags. Jag håller med. Jag brukar inte raka mig så ofta. Jag har ingen som klagar på det heller, så att då gör jag lite som jag vill. Det är skönt. Halloj, halloj, vidrig folke. Ja, Gotland är fint. Raukarnas ö. Kalkstens-Hawaii. Nej, jag bajsar inte utanför toaringen, hör du. Det gör jag inte. Gör du? Gesanto, mina boys på YouTube. Jag vet inte vad, okej, Gesanto, jag vet inte vad det är för något. Men kanske man ska göra Gesanto. Det har jag nog redan glömt. Kaul eller? Tjoho. Okej. Okay. Vad brukar du vara som mästare då, Didrik Folke då? Rasmus Eriksson lägger upp åsikter om Gesant och mina boys på YouTube. Okej. Okay. Gör väl det då? Så hundar blir instinktivt kåta utav dräktiga honor. Att det är liksom inte så att hundar är kåta om inte det är en kvinna som löper, en tik som löper. Men när det är en tik som löper, då blir de kåta, tror jag. Det funkar så. Ja, idag har jag ätit blodpudding faktiskt. Yes. Favoritkaffe, Gevalias Eko, brukar jag köra. Jag dricker mycket kaffe i mina videos. Ja, det brukar vara när jag tar morgonkaffet. Fast jag dricker ju inte så vansinnigt mycket kaffe. Längre heller. Jag drack nog mer kaffe i mitt tidigare liv. Men det blir kanske. Hur mycket rymmer en sån där mugg då? Är det 2 deciliter? Jag dricker kanske 4-5 deciliter kaffe om dagen. Ungefär, kanske. Max 6. Hur förklarar du homosexualitet bland hundar?
Jag vet inte, finns det? Jag har inga evidensuppgifter på homosexualitet hos hundar faktiskt. Det skulle vara kul. Det skulle också vara kul att se om hundar kan ha camsex. Det pratade vi om på Discord igår. Visa hunden liksom könsdelar på cam och se vad som händer. De är riktigt sjuka på Discord kan jag säga. Det är ni här också, men där hör man dem. Det blir liksom de, säger jag. Elmantis kallar de sig. Och det är nog en par stycken här också, men det blir lite roligare när man hör det. Vi har tittat mycket på Herki också och hans sexklubb. Vad hette han nu? Herki. Jag kommer inte ihåg vad han hette efternamn igen. 10% av alla däggdjur har homosexuella relationer under sitt liv. Okej, så 3000 i 3% som Kingsley-rapporten har med där då, så att säga. Kingsley-rapporten så står det att det är 3,5% som är homosexuella. Eller 3% cirka homosexuella. Bra. Det är fel. Men det är klart, det finns ett stort mörkertal. Folk svarar inte på sådana frågor. Vad anser du om Donald Trump? Är en del av systemet? Alla makthavare, alla presidenter är en del av systemet. Det var plockade. Bara med av lite olika perspektiv. Herkosipparen, precis. Herkosipparen. Skrattat mycket åt hans videos. Han är en riktig lirare. Som definitivt inte har så mycket självinsikt. Tycker jag då, det är min åsikt. Men jag gillar hans ton och öppenhet. Det är osvenskt, så det ja. Bara den. Jag har inte testat något tantrasex. Jag har ingen relation och har något tantrasex med. Jag har bara massa ytliga relationer med alla möjliga människor på nätet, kan man säga. Och sen har jag en underbar relation med den här hunden. Och sen har jag några vänner som jag har relation med här på Gotland också. Som inte riktigt var med på bild och filmade. För att jag har ju blivit liksom väldigt, ja, vad ska man säga? Gotlands mest kända person just nu, tror jag. Och inte alla vill riktigt backa upp det. Nej, nu under, varför ska jag lyssna på det nu mitt under liven? Det förstår jag inte riktigt. Jag kan lyssna på Gesanto, mina boys, sen. Har du flyttat på Gunstorn? Nej, jag har inte flyttat på Gunstorn, tror jag. Den står nog i stort sett precis på samma ställe. Jag har kameran lite från olika håll och vinklar. Så här brukar jag nog ha kameran. Kanske det ser ut som vanligt då. Och den här tavlan bakom, den är lite speciell den också. För den påminner mig om en sjö där jag växte upp på somrarna när jag var liten. Just den bilden där, det var en strand som vi rodde till. Ibland, inte så ofta, men ibland. Det såg ut precis så där. Det var ett flygplan som hade kraschat, så det var lite spännande att dyka. Försöka komma ner på botten. Man kunde se vissa delar utav planet. Man dök ner en 4-5 meter. Det var spännande, kommer jag ihåg. Och mitt ute i sjön där hade jag också ett väldigt napp. Kommer inte ihåg hur gammal jag var. Kanske var 8-9 år och sånt där. Och var ute i ekan med lång, lång rev och roddedrag mitt ute i sjön. Och helt plötsligt så fick jag världens hugg. Och mina föräldrar och faster och farbror stod och såg hur mitt spö böjde sig liksom och rullen. Det höll på säkert 30-40 minuter.
Med den där gäddan, den var upp och slog. Och det var en riktig ful fisk. Men jag fick aldrig upp den. Så frågan är om det är symboliken i det här att breaka systemet, den fula fisken. Behålla drivkraften att göra det. Om jag hade fått upp den. Den var säkert på, ja, jag kan inte, jag har ingen aning, men det var en otrolig kraft alltså. Jag såg den också, den var riktigt, riktigt stor. Ja, jag vet aldrig om det ena eller andra hade hänt, vad som hade hänt nu. Tror du Illuminati och New World Order lyckas få igenom obligatorisk vaccination här i Sverige? Det beror på, skulle jag säga. Det beror på hur mycket vi kan upplysa folk och hinner göra det. De gör nog allt för att kontrollera oss ännu mer, tror jag. Jag vill inte visa något Jag förstår inte vad det är Visa tutte. Gud alltså. Jag undrar vad som rör sig i era huvuden alltså. Elementis 6. Vad har ni för? Vad håller ni på med egentligen? Kan man undra. Men som sagt var, det är ju viktigt med natur och miljö och hållbarhet. Prata lite om det i mina filmer idag om energioptimering. Det var lite intressant, den reklamfilmen om energioptimering. Jag tror ju som sagt att vi behöver definitivt jobba med en energioptimering tillsammans och inte med patent och innovationsidioti och företag som konkurrerar, utan hitta det bästa tillsammans. Det måste gå fortare, det måste bli bättre. Och sen se till att det kommer ut till så många som möjligt på ett så brett plan som möjligt. Och helt enkelt undersöka med vetenskap successivt. Lära oss mer. Ja, om vi ska äta blodpudding vet jag inte, Didrik Folke, men vi får väl se vad som händer i sommar. Jag hoppas i alla fall att jag kommer kunna ha råd att bo kvar här och hyra den här lägenheten. Man känner igen en mantis. De ser ut som vi. Det är liksom inget man känner igen, men de vet att de är det. Det är bara de som kan avslöja sig, tror jag. Chrysokofysics. Vad är det för något? Förstår jag inte riktigt. Leon Johansson, vad är det för något? Vad är drivkraften till innovationen om... Nu ska vi se. Om det inte finns konkurrens. Ja, men det är ju det som Thomas Franzén, det är ju det som är själva drivkraften i människan. Utveckling har vi ju i oss. Det lilla barnet vill lära sig gå, springa, hoppa, utvecklas. Det finns ingen som kan stoppa utveckling av lek och lär. Konkurrensen gör inte det hela bättre. Men det vill gärna systemet att vi ska tro att utan konkurrens funkar ingenting. Vad fan är det för vetenskap? Ge mig någon evidensbaserad artikel på det. Kontra att vi leker. Leker och har kul. Och är öppna. Återigen, organisationer är överlägsna på och innovationskraft idag. Bland företag i Stockholm. Unga, snabba, förändringsbenägna företag. Jämfört med tröga, hierarkiska organisationer som bevarar
typ hotellkedjor. De bevarar någonting. Det är det enda de inte säger då. Jag förstår ingenting. Men motsäg mig gärna. Hitta gärna annat. Kommer folk orka uppfinna om de bara kan sitta hemma och runka som du? Jag sitter inte bara hemma och runkar. Nej, utan jag hela tiden skapar och försöker kreera och göra filmer och vara tydlig och lära mig nya saker. Kan en människa ha sex med en mantis? Men en mantis är ju en människa, för guds skull. En utvecklad en. Som sannolikt kan det vi kan upphöjt till 3. Jag tänker inte pussa han på snoppen. Nej, kommer folk åka? Jag har ännu inte börjat tjäna en enda spänn. Men jag har fått reda på att att man kan tjäna, man kommer tjäna efter $750. Jag har några dollar kvar innan jag kommer upp till det. Förhoppningsvis nästa månad börjar jag tjäna pengar på YouTube. Förhoppningsvis. Jag sköter inte min YouTube-kanal längre. Så att jag litar på folket som är med och hjälper mig. Jag har Patreon. Och jag har fått in $1 på den. Så att det har inte direkt burit någon frukt. Okej. Leon Johansson. Jag har en annan uppfattning om det. Att det finns de som är mantisar på riktigt här. Men det finns säkert också andra som skojar. Visst. Det var de själva. Jag hade inte hört talas om några mantisar överhuvudtaget. Det var efter lång kontakt av diverse olika på olika sätt som det började komma information. Läs på min blogg. Jag har försökt förklara. Nej, precis. Det gör inte alla som ringer mig heller. Men jag känner igen några. Många nu. Som brukar ringa mig. Och jag känner igen deras approach, kan vi säga. Det är lite svårt att förklara den. Men de har lite särskild pedagogik. Mantisarna. De utger sig för att vara vissa typer av människor. Så. Är de inte det. Men de är väldigt duktiga på dialekter och språk och på oss. De vet precis hur det funkar. De känner till Sverige och Gotland och läser på skitbra. Nästa podd, det vet jag inte. De skulle höra av sig. Problemet nu är att jag fan inte är igång min Skype. Min Skype har hoppat ur igen totalt. Jag kan inte komma tillbaka till den. Är någon som vet hur man gör? Jag försöker. Jag trodde att jag hade sparat lösenordet på ett speciellt ställe, ett nytt. Men när jag provar det så är det fel. Och sen försöker jag söka ett nytt lösenord. Alltså klicka på det att man har glömt sitt lösenord. Och så skickas någon kod. Men det funkar liksom inte. Nej, just det. Glöm inte psykologi. Psykologbesöket imorgon här. Precis. Och jag måste åka 6:55-bussen. Jäkligt tidigt. Så jag måste ställa väckarklockan och Milton måste sova hos sin andra familj, annars blir det svårt. Jag vill inte göra en ny Skype för att jag har ju en sån jäkla massa vänner nu som är på den där Skype. Och det är ju synd att ta bort dem. Jag måste kunna hitta tillbaka. Det gjorde jag förra gången, hittade jag tillbaka. Men jag vet inte varför inte det går nu. Det är mantisar som leker kanske, jag vet inte. Ibland vill de att jag ska kolla på piller för att lära mig och så gör de olika saker. Någon mening oftast är det med vad jag ska göra som inte jag riktigt förstår alltid. Vad som är det intressantaste som har hänt i mitt liv under 2017? Kontakten med Mantis. Definitivt varit väldigt, väldigt intressant. På alla möjliga sätt alltså. Roligt. Lärorikt, intressant,
fascinerande, mystiskt, spännande. Ja, det finns många olika ord för det. Men det är det definitivt. Intressantast. Gesanto-videon, det vet jag inte om jag ska göra någon överhuvudtaget, hör du. Jag vet ju inte vad Gesanto är ens, men jag ska kolla upp Gesanto. Många adjektiv, ja, många. Det är det. Men det är ju otroligt fascinerande att träffa människor som är högre utvecklade, så att säga. Och jobba med dem, som jag gör nu, kan man säga. Okej, det är New World Order. Ja, det vill jag inte veta. Skit i dem. Min tröja är inte ute och in, nej. Min tröja är indigo. Det är lite småskit i den. Vad jag gillar på att göra på fritiden? Jag vet inte. Vad ska jag säga om jag vill jag... Det är en bra fråga. Jag tränar, motionerar, utvecklar mig, lär mig, blir medveten om saker, kommunicerar med människor. Ja, det tycker jag är kul. Jag skulle ju dock vilja ha lite mer resurser än vad jag har. Så att jag kunde göra något mer än att bara äta, sova, skita och göra filmer och så. Vilket parti är bäst i riksdagen? Jag uttalar mig inte om något parti överhuvudtaget. Partilös. Indigo Blue, yes. Ni misstänker att Gesanto är en mantis. Och vi vill se vad du tror. Ja, det kan mycket väl vara så. Och så kommer den där visa lite tuttemantis igen. Är det enda du kan säga, eller? Ja, nu har jag snart kört 40 minuter. Är det någon som har någon övrig intressant fråga här så kan ni ju... komma med den nu, för jag tänkte strax sluta. Det kändes lagom här. Ansluta till... inte alls 40 minuter. Nej, kanske inte riktigt. Jag började lite över 7, det har du rätt i. 30 minuter. Kvart över var det väl inte? Det var väl 5 över. Vilken bil ska jag köpa? Jag vet inte. Jag tycker ju att bilar känns lite tamt. Jag tror att vi behöver mera flygande saker som är lite mera snabba och miljövänliga. Bostadsrättsföreningen stadgar. Hur menar du då? Att man får hyra ut i andra hand? Ja, det är lugnt. Nej. Man har rätt att hyra ut i andra hand. Inga problem. Christian, jag har ingen åsikt om Christian, men det verkar vara en knarkarkvart, tycker jag, som håller på med flum. Jag vill hålla på med vetenskap, men de vill nog söka, de söker någon slags frihet de också. De vill bygga något parallellt samhälle. Det finns många som vill göra, bygga subkulturer. Jag vill inte bygga en subkultur, jag vill bygga en ny kultur. Ett nytt system. Har du läst... okej, du har läst stadgarna. Ja. Vet du vilken förening jag är med i då? Du som har läst tillståndet, Thomas Franzén. Har du någon aning om vilken förening jag är med i?
Webbshop. Vadå för? Vad ska jag sälja för någonting? Fattar inte. Lite rosa och vit idag, det är väl fint. Ska vara lite feminin, det är viktigt. Man blandar liksom det här feminina och maskulina, tycker jag. Tycker inte ni det? För jag tycker det är lite finare när man kragen så här än ut. Mantisföreningen, nej, det är inte Riksby. Ja, ja nu, oh, Thomas Fransén, impressed. Och du har kollat upp stadgarna för bostadsrättsföreningen BRF Klinthus 2 vad det gäller uthyrning i andra hand. Okej. Okay. Jämställd sexualitet. Ja, precis. Vad är jämställd sexualitet? Det måste ju vara... Vad har hänt? Ja, det har hänt. Jag vet inte riktigt vad menar med... Jämställd sexualitet bara så där rakt av. Är det en fråga eller vadå? Nu är ni konstigare kommunikation här. Så jag tyckte. Ja, jag tror att vi stannar där va? Och har det så bra. Där kommer rapsolja. Hejsan, rapsolja. Kul att du kunde komma. Jaha, du syftade mer på min klädsel. Feminina klädsel. Ja, en vit tröja är väl inte så feminin kanske. Men en rosa kanske är det för en del. Jag tycker att vi ska ha lite mer blandat liksom. I färg. Jag tycker att vi killar får ha så lite färger. Det är så tråkigt. Varför har man liksom så? Det är konstigt. Jag gillar färg. Jag är som människor. Är det osäkert om jag läste den? Jag gick på en sån här svenska... Skulle bli svensklärare rätt. Gick halva kursen. Blev aldrig färdig. Och då fick man inga poäng. Vet du? Då är man ju... Det är viktigt med poängen och så. Om jag som människa var med. Vi läste väl den 10 böcker. Som vi skulle referera till. Och analysera på alla möjliga sätt. Och så skulle du vidare till nästa person. Då skulle vi lägga upp det på en plattform. Och så hade man deadlines. Och var fullständigt hysteriskt. John Steinbeck. Ja, det ringer ingen klocka faktiskt, men du kan väl ringa mig Rapsolja så kan vi ta det eller kommunicera det via Snapchat eller något. Min Skype är under utredning. Den har gått och lagt sig någonstans. Jag vet inte vad som hänt. Hur många högskolepoäng jag har? 120 har jag. Faktiskt. Om det är nu viktigt. Hörrni. Snapshot. Precis. Puss puss på er. Och vi ses på Snapshot. Om ni vill. Eller så ses vi på. Vad heter han nu igen? Discord. Heter det Discord? Ja, det tror jag. Discord. Chat, den är bra. Hej då, puss puss, alla glada. Och ni som inte är glada blir nog gladare en annan dag. Hej då.